Man börjar bli lite mentalt svag, ynklig. Hur maraton man tränar för, och maraton är 99%. Tjingeling och välkommen tillbaka till ny vecka i vägen till Valencia. Idag måndag så har det blivit en dubbellunk som vanligt. Och emellan lunkarna så var jag upp och fick lite behandling hos Leif Tellberg på Tellbergs praktik uppe i Malung. Jag brukar vara dit varannan vecka och få lite hjälp att stretcha ut och massera sånt som jag inte lyckas få till själv. Det brukar märkas ganska stor skillnad när jag inte har varit dit på några veckor. Att det blir slitet och segt i kroppen. Så att vara dit varannan vecka och underhålla kroppen när man använder den så pass mycket är väldigt nödvändigt för att kunna prestera bra. Som jag pratade om förra veckan så får vi väl se hur kroppen känns. Det är många som har hört av sig och det finns väl lösningar. Ifall den svenska sjukvården inte vill ge mig järn så finns det andra alternativ som jag kommer ta till. Men jag hoppas på remiss så snart som möjligt. Skulle det vara okej att börja fylla på så blir det kanske en biltur till vårt grannland i väst för att fylla på lite depåer och få upp järnvärdena. Så är det bara hoppas att den här veckan rullar på bra i träningsväg och att jag inte känner mig konstig i kroppen. Så att då ska vi försöka rulla på med träningen. Tisdag, är du redo? Stretch. Kanske inte så svårt att räkna ut vad jag är ute på och värmen upp för nu. Yes, rätt. 6x2 kilometer. 1 hour later! En riktigt bra morgontröskel. Väldigt pigga ben. Fick lov att hålla igen lite för att det inte skulle skena iväg under 3.05 fart. Så att det är ofta så på de här att den första intervallen blir typ som en förlängd uppvärmning. Jag skulle nog inte säga att jag inte tar i så mycket mindre på den, men den brukar alltid gå 3-4 sekunder långsammare per kilometer. Och sen brukar det liksom gå snabbare utan att jag försöker ta i något mer. Så att det är samma ansträngning men det går lite fortare. Det är skönt när benen rullar på så himla lätt och man bara kan flyta på och det aldrig blir riktigt jobbigt. Sen har jag ju sagt att jag springer intervaller på känsla, men samtidigt som man springer på känsla så måste man ändå ha lite vett i huvudet. För ska man springa 2 tröskelpass på en dag så kan du inte ösa ur allting på första passet. Så att det gäller att vara lite smart och tänka sig för. Så där, färdig med uppvärmning och nu är det dags för 12 gånger 1 kilometer med 1 minut. Stå och vila. Later that same evening. Fysiskt kändes det bra idag, men mentalt var det en riktig kamp. Det är väl sådana här pass man egentligen med huvudet inte vill, om man börjar bli lite mentalt svag och vill korta av. Man börjar fundera ganska tidigt i passet om hur många det är kvar. Så då hade det varit skönt att sprunga med någon. Men på ett sätt så är det bra också mentalt, för hur maraton man tränar för, och maraton är åtminstone 99% huvud man springer med. För att det blir sådana partier i ett maraton där man blir mentalt ynklig och huvudet försöker övertala kroppen att det är okej att sänka farten. Och ge fan i det eller kliva av åt sidan. Så att då är det bra att träna mentalt och springa själv också och härda igenom de här passen när man egentligen känner att man bara vill ge fan i det. You can't win a marathon without putting some band-aids on your nipples. Sen är det otroligt skönt när man har gjort ett sånt där pass där man är lite mentalt vek. Och att man visar att det går att ta sig igenom dem ändå. Mission complete. Elit. Onsdag och jag var ut på en morgonlunk. Det blir väl en dubbellunk idag. Det här är väl en liten sak som jag började med för något år sedan. Att jag vill springa på nya grusvägar och utöka min heatmap
på Strava så mycket som möjligt. Mycket för att det är kul att se något nytt. Och det här specifika stället åkte jag till för att jag har fått rapporter om en lappuggla som syntes still här för några dagar sedan. Så då har jag sprungit på vägarna här. Jag har väl inte så stora förhoppningar att få syn på den, men det är skönt att ha någonting mer i huvudet än att lunka. Att man kan försöka utforska nya ställen och försöka se några coola djur som man kan fota och filma. Riktigt friskt ullmaxväder idag. Satt inne och tryckte ganska länge innan jag hävde mig ut. Ville att det skulle gå upp någon grad. Så nu när jag drog ut och började värma upp så var det 4 minus. Men det stiger hela tiden så att det bara hoppas att solen kommer upp och värmer på lite grann. Man vill ju helst ha ganska lång tid mellan förmiddag och eftermiddagströskeln. Man kan inte dra ut på det för länge heller. Jag vill gärna slippa så länge det går och börja springa trösklarna på band. Men det här är ingen fara än. Jag ska nog gå ett tag till. 1 hour later. Sådär. Gott. Gott. Det var varmare och varmare under passet, men det är väl fortfarande ganska kallt. Men det här är jävligt skönt. Det ska väl inte vara så här kallt framöver. Jag hoppas ju inte på att det blir någon vinter innan Valencia. Jag hoppas på ganska sen snö i år. Please hold for a very important message. Smart Jesper. Århundradets jävla jinx. Så att vi klarar oss och kan springa det mesta ute och slippa springa på band. Annars får vi lov att ta till något drastiskt och fly lite söderut någonstans. Så i förmiddag satt jag dra ut på det att man börjar springa på band. Men jag är faktiskt ganska sugen att ställa mig på ett band just nu. För det är ganska kallt ute nu också. 3x5. Later that same evening. Så där. Fick lov att korta av dagens 3x5. På sista intervallen så sprang jag 1,8 kilometer. Sen kände jag att jag var lite för sliten. Det skulle kosta lite för mycket att ta sig igenom. Så då avbröt jag och joggade ner istället. Så jag tror att det var ett smart val att inte fortsätta pressa. Och att jag tror att jag kommer tjäna på det i längden. Det gäller att ta beslut hela tiden som man tror är bäst för helheten och inte bäst för stunden. För att pressa sig igenom de här passen. Givetvis så går det, men det är inte sagt att jag tjänar någonting på det. I slutändan så är det helheten som är mycket viktigare än ett enskilt pass. Så att jag tror att det var ett smart beslut idag att korta ner det här. Jag tror inte det kommer skada att jag kortar ner. Men hade jag fullföljt så tror jag att det hade kunnat, inte skada helheten, men i alla fall påverka helheten negativt. Nu tror jag faktiskt inte spelar någon roll att vi inte tog mig igenom det här idag. Utan att det är många bra pass som ska in. Och är det ett pass som blir lite kortare så gör det nog ingenting för slutresultatet. Återhämtningslunk här uppe vid Brusskogsleden. Själva leden, viltstigar och skogsvägarna vid Joflok. Så det är skönt både för sinne och för kroppen att springa här och att 10-12 kilometer går ganska snabbt när man får springa i den här miljön.
dubbellunk med 17 kilometer i morse och 15 kilometer nu på eftermiddagen. Acaban de dejar a derechas la... Då var det fan patetiskt jävla mycket självömkande. Springer runt och tycker synd om mig själv. Svär och stonkar. Ser riktigt jävla pissväder. Jag är lite halvschizofren ibland nu ute och springer, så jag brukar prata lite med mig själv. Berätta för mig hur jävla vek jag är som är fan i det här. Börja be mig att fortsätta. Kanske den viktigaste träningen. Den mentala. Ta sig igenom när man inte vill. Och det är så mentalt jobbigt. Och men som sagt, 99% här uppe. Så fan bara bita ihop och ta sig igenom. Börjar bli sånt jävla slaskväder. Det var länge sedan jag var så fruktansvärt gnurlig och gnällig under ett långpass. Så att tillbaka till pojkrummet. Tjena och välkommen tillbaka till pojkrummet. En ny vecka in i träningsdagboken. Det har varit en bra vecka, lite mentala svårigheter, men så är det i maratonträning att det är tufft att ta sig igenom. Men det är det som krävs för att man ska springa ett bra maraton sen, så behöver man träna på de mentala bitarna också, inte bara på de fysiska. Det är skönt när man tar sig igenom sådana pass som är mentalt tuffa och man får slita för att fixa dem. Och då blir man lite mer mentalt stark, att man vet att man tar sig igenom det där, att man kan fixa det. När det väl är marathon time sen, så har man gått igenom den här processen där det är mentalt tufft, och att man kan hitta saker som gör att man kan motivera sig och ta sig igenom pass som man gärna vill avbryta. För det är sådana perioder under ett maraton där man verkligen får slita för att lyckas hålla uppe farten och motivera sig mentalt att fortsätta. För jag tror att alla har, oavsett om du heter Kelvin Kiptum eller Eliud Kipchoge, så har du mentala svackor där verkligen huvudet vill bromsa in. Men det är där de som verkligen lyckas på maraton är de som lyckas stänga ute de negativa tankarna och övervinna dem. Innan kroppen börjar sänka farten så har huvudet sagt till 100 gånger att man ska sänka farten. Och där är det viktigt att kunna stå emot och ta sig igenom det fastän man verkligen vill sänka farten. Så att det är ju bra att man har genomgått det under träningen också, så att du inte blir i världens chock när du väl kommer till ett maraton. Oavsett hur bra ett maraton går så kommer det komma partier där man vill bli bekväm och sänka ner farten. Så att det är bra att ha gått igenom det på träning och fått lära sig lite mentala knep hur man tar sig igenom, och att man vet att man har gjort det förut, så är det lättare att göra det igen. Hur det ser ut med järnläget just nu, så är det så att jag har fått järntabletter utskrivna, så jag har börjat tagit en ganska stor dos utav dem, och det verkar som att kroppen funkar bra fast när jag tar dem, så jag inte har några allvarliga biverkningar utav det, så jag känner knappt av det alls. Jag ska testa nu i 4 veckor och sen in och ta nya blodprov för att se hur värdena ser ut. Remissen verkar bli längre fram, så det är oklart när jag får komma in på undersökning och kolla upp det. Det är skönt i alla fall att ha fått börja med järntabletter nu innan och se hur det funkar. Skulle det visa sig att inte nivån har gått upp så mycket, så kanske det blir en biltur västerut för att fylla på inför Valencia. Vi går igenom veckan lite snabbt som har varit. Så 202 kilometer och 14 timmar och 1000 höjdmeter. En sak som är lite med min Strava, det är att jag börjar bli osäker om mina höjdmeter stämmer. För min klocka börjar bli sämre och sämre. Fastän jag startar och går i mål på samma ställe, så startar jag på en mycket högre punkt än vad jag går i mål på jämt. Så att det brukar skilja 100 meter ibland. Också ni som har sett på min Strava kanske kan räkna ut att min puls stämmer inte. Jag kör bara med handledspuls, och den blir sämre och sämre. Desto kallare handleden är, har jag märkt, desto sämre stämmer pulsen. Så att just nu så är det är väldigt sällan den är korrekt. Går tillbaka till måndag då. Så att måndag börjar med 13 kilometer och 11 kilometer dubbellunk. Tisdag 6 gånger 2 kilometer morgon och eftermiddag 12 gånger 1 kilometer. Och onsdag morgonlunk 12 och eftermiddag 10. Och torsdag dubbeltröskel 6 gånger 2 kilometer och
2 x 5 plus 1,8 kilometer. Och fredag en enkel lunk på 10 drygt. Lördag morgonlunk på 17 och eftermiddagslunk på 15. Och idag en väldigt tung och mentalt jobbig långpanna. Det var länge sedan jag haft många bra långpass där jag har känt att jag har kunnat fortsätta. När jag väl har blivit klar så har jag känt att jag hade kunnat fortsätta i ett par mil till, som har det känts som. Men idag var det mentalt jobbigt och tufft att ta sig igenom, så att det var skönt när det var klart. Jag är väldigt nöjd med den här veckan, att jag har tagit mig igenom den här och har fått in den här i kroppen. Nästa vecka blir det en lite roligare sak som händer på lördagen, då jag ska springa Uppsala maraton som ett träningspass. Så att det blir skoj, så vi får se. Tanken är väl att springa det lagom hårt. Vi får se. Det beror lite på hur snabbt alla andra vill springa, hur snabbt det kommer gå. Så är det någon som vill springa snabbt, som vill dyka upp, så då får ni komma dit och pressa mig så att det går snabbare. Så får vi väl se om David Nilssons banrekord på 2.27, om det är kvar nästa vecka eller hur det är. Ni får gilla videon och prenumerera på kanalen, så syns vi nästa vecka. Fridens liljor.